I wrote this song for my friend because we both lost a friend. And it's just to say you can't always say goodbye to someone. So this is goodbyes. I love you! I love you. One, two, three. How could we know that there wouldn't be tomorrow? No, but we'll see. But the bells pouring for you. Down here they're hurting from my broken heart, trying to figure out how this is real. Cause they're never coming back down. Cause we're never coming back down. Låter det så illa? Ja, men jag vill inte att höra en operasång. Alltså, jag vill inte. Det är inte alltid så att man 24-7 vill höra någon som sjunger det högsta vi kan. Va? Just nu vill jag inte det. Nej, men du försöker vara snygg, var ledsen. Vad fan, jag försökte inte, fast jag försökte vara skitledsen alltså. Bloopers. Precis som Fight Club blev mest verkligt när Brad Pitt klippte in sin kuk typ. Har du sett det? Nej. Så här, det var flasha alltså. Du bara klipper in nakna människor typ såhär. Ja. Vegan is the new black. Bodie, Odie, Dope, Religious Angel. I can't remember my damn friend like yesterday. Oh, with the outfit also. Feel that swinging out to the late.
Until next time, you take care. Hur du? Take care now, yeah? That's so good. Svampmacka. Med lite pak choi, är det? Yummy. Den är jag. Vad nu? Så här, passar det här för damen. Vi har en sira. En full sira. Sira, tror jag. Jag är inte 100 dock. La Jolla province near the Andes in northwest Argentina. Vad håller vi på med här? En liten tomatosup. Tomatosup. Tomatosup, tomat. Och i den har vi en hel jävla del pepparus. Sånt. Oj! Okej. Ja, jag vet inte. Jag ska... Oh, det här påminner mig om den kvällen vi hade hångelfest. Åh, vad är det för hångelfest? Ja, jag var här. Jag tänkte på det idag, Gemma. Hångelfesten. Om vi skulle bli kära. Du och jag. Ja, det hade varit enkelt då. Om vi skulle bli kära. Vi har försökt. Det hade inte varit lätt, men... Vi försökte ändå ett tag. Ja. So, what are you wearing? Och, ja, det känns jättekul. Och, för det är det han filmar nu. Får jag det?